subscribe to Captain. Vad blev du? Okej, okay, nice. Okej, okay, men det här är den sista rundan. Sen, alltså, sen. Och vet du vad vi gör sen? Edvin, kom till hemliga gömstället. Kom till hemliga gömstället. Åh, oh, herregud, det blev någon som blev mördad. Kom till hemliga gömstället, du vet jag. Hemliga. Åh, oh, hjälp! Mördaren kom till hemliga gömstället. Gå inte till hemliga gömstället. Jag blev mördad nu, Edvin. Okej, okay, jag kan kolla på dig. Han kommer, det går inte till stora platsen bara. Okej, okay, jag säger vad mördaren är hela tiden. Han kommer, han går tror jag. Edvin, jag tror att han kanske kommer mot dig. Han kommer nog mot dig, Edvin. Eller jag är inte säker, men gå inte, stå stilla där du är. Han kommer nog mot dig. Eller? Jag tror att han är ganska nära, eller? Gå inte ut, Edvin! Åh, oh, det där! Han dömskar mig, seriöst. Okej, okay, Edvin. Edvin, det här är hans, i alla fall hans namn. Och följ mig i alla fall. Mitt namn är Kapten Uggla 13. Alltså han, den här, alltså jag, nej! Alltså vadå, den här personen kan inte störa. Den har gadlig men kan inte stava. Don't. Sådär, nu är det sista videon. Hej då, eller ska vi ta en till runda? Okej, en till runda. Det här är sista rundan. Jag vill lova, det här är sista rundan. Är du rädd, Vin? Nej, vi lovar. Alltså. Och kanske någon gång vi kanske kan köra live på Murder Mystery 2. Eller hur, rädd, Vin? Live, det hade varit min dröm. Fast min mamma tillåter inte. Blä. Eller hur? Ja. Och ifall... Okej, Edvin ska... Vänta, hoppa. Det finns nog glitch. Prova hoppa. Jag har Max. Jag har Max. Det är för att det inte alls är bra grafik på det här spelet. Det är inte meningen. Du vet för att automatic är... Och du vet, en, alltså en manual är mycket... Okej, okay, vet vad blev du, Edvin? Jag vet inte, vad blev du? Sheriff. Kan du döda dig själv och offra mig för dig och så gör så att jag kan vinna? Hade du tillåtit det? Okej. Okay. Ja, jag vet inte ens vad du sa precis. Vad är du egentligen? Vad är du? Det känns som att du är mördare. Ja, jag har alla fall för hissen så att du vet. Är du mördare? Nej. Lovar du? Ja. Lovar du att du är mördare? Lovar du att du är mördare? Du sa, du står ju att du lovar. Betyder det att du lovar? Alltså, inte, oh my god. Oh my god, det här är, jag blir en lite sass. Okej, okay. Akta, jag aktar lite. Vill du bara döda hon? Vill du teama? Vem dog? Jag vet inte. Vem blev mördad? Är det du, Edvin? Nej. Okej, jag vet inte vem det är. Kan du... Skjut mig då. Skjut mig? Nej, jag ska nog... Vi ser om du dör. Du får kolla i hissen vem som är. Okej, vem blev dödad nu på riktigt? Okej, vem blev dödad?
Kollar du? Jag vet inte. Alla som går upp här betyder att den är mördaren. Kan du komma eller? Alltså jag är rädd. Och hjälp. Mm. Vem är? Hon där, okej, okay, jag försöker träffa henne. Alltså, jag försöker skjuta henne. Jag försöker skjuta henne. Är hon där nere? Jaha, var hon? Är hon? Hjälp, Edvin! Tjuv! Hjälp! Yes! Yes! Graduation! Bästa video! Ever! Och Edvin lagde på, hej då! Hej då, det här blev väldigt kul.